Doktor Mikael försvinner från Nyhetsmorgon, efter alla uppskattade år i rutan, skedde i samförstånd. Vi är vana att se Mikael Soldoktorn Sandström i Nyhetsmorgon på veckovis basis, men nu ändras detta, något som ska ha skett i samförstånd med TV4. I över 10 år har Mikael Sandström, 66, följt Nyhetsmorgon med sin expertis. Det råder inga tvivel om att han är populär. Ja, varje gång han dyker upp i rutan överöses han med kärlek på sociala medier, så därför blir nog många besvikna nu. Mikael berättar nämligen om ett beslut han tagit i samförstånd med TV4, som innebär att vi kommer se mycket mindre av profilen. Mikael Sandströms beslut med TV4. Tidigare har Mikael haft ett återkommande inslag i Nyhetsmorgon på veckovis basis, men kring årsskiftet började detta ändras. Ja, då berättade TV4-profilen för Aftonbladet om hur han skulle gå ner i tid i programmet. Jag ska vara med varannan tisdag nu medan det tidigare var varje tisdag. När jag frågar om de har en långsiktig plan så hävdar de det, men jag märker inte det, var hans exakta ord då. Så tittarna har redan fått vänja sig vid att se mindre av Mikael, och nu går läkaren ner i tid ytterligare. Den nya uppgörelsen med TV4 innebär att Mikael försvinner från programmet 3 veckor i månaden, alltså bara dyker upp en. Som Mikael säger till Hänt. Det var TV4 som frågade mig om jag kunde tänka mig detta, och eftersom det passar mig fint just nu med tanke på att jag skriver på min andra bok, så bestämde vi så. Doktor Mikael, känner mig inte överkörd. Mikael understryker att han och kanalen är överens om beslutet. De sa inte att de var missnöjda med mig på något sätt, utan att man skulle göra en del ändringar i schemat på Nyhetsmorgon. Jag känner mig inte överkörd på något sätt, utan det skedde i samförstånd. Så nu kommer vi alltså få se Mikael ungefär en gång i månaden istället för 4, som tidigare. Men man behöver inte oroa sig för att Mikael ska försvinna helt, just nu. Till Hänt säger profilen att han nog kommer vara kvar i programmet några år till.